Hur många punkter är det i den fjärde figuren som första figuren det är 5. Och sen andra figuren är ju 6, 7, 8. 2, 4, 6, 8 och sen det är ju 11. Så det är, vi adderar med 3. Så vi har 11, adderar med 3, då är det 14 vi pratar om. Vilken är differensen? Det är lika med 3. Det ökar med 3. Tecknet och trick för antalet punkter i den NT-figuren ska vara, det här är ju inte D. Och det här är ju D. Ja, det blev fel där. Okej, då tittar vi att vi har första figuren. 3 multiplicerar med 1. Det ska vara lika med 5. 3 multiplicerar med 2. Det ska vara lika med 8. Och sen 3 multiplicerar med 3. Är lika med 11. Alltså vi pratar om figurerna 1, 2, 3. Som du ser, om jag adderar 2 till alla. Då har jag, det passar. Så 3 gånger 1 plus 2 är 5. 6 adderar med 2 är 8. 9 adderar med 2 är 11. Så det betyder är att jag har 3n adderar med 2. Ett sätt du kan göra är att du vet vad är differensen som är 3. Och du vet vad det första talet eller ja, första talet. Eller första punkten, det är ju 5. Så du kan göra så här. A1 adderar med D, multiplicerar med N, subtraherar med 1. Så A1 är ju 5, adderar med D som är 3. Sen N, subtraherar med 1. Så har vi 5, adderar med, vi multiplicerar in. 3N, subtraherar med 3. Så har vi 3N, adderar med 2 istället. Nu då, hur många punkter är det i figur nummer 50? Så har vi 3, n adderar med 2. Och 50 vi pratar om, då pratar vi om n. Så 3 multiplicerar med 50 adderar med 2 som är 152. 150 adderar med 2 är 152.